Jag hoppas att allt är bra med er. Med mig är det jättebra. Ni har väl inte missat att jag kommer lägga upp en julkalender på min YouTube-kanal Livet som Linn varannan dag från den 1 december fram till den 24 december. Vi kommer göra massa saker som tillhör julen. Vi kommer åka pulka, vi kommer pynta. Dessutom så har jag bjudit med några kompisar i vissa av videorna för att vi ska kunna ha den här julkänslan tillsammans. Även om vi beter oss lite märkligt ibland. Så klicka in på Livet som Linn på fredag så finns det första avsnittet där. God jul och ha det bäst!